Välkommen tillbaka till Skywars! Hej! Cubecraft! Jäklar! Åh, där står du och jag har installerat Optifine så nu kan jag zooma på 194, äntligen! Ooh, vad härligt! Ja, fint, fint, fint. Vi ska ner och så ska vi ta kister och så ska vi mörda folk och... Ja, det här var ingen sån här lucky, va? Nej, precis. Beetroot. Jag fick en pickaxe och ett träsvärd. Lavahink. Snöbollar är bra. Snöbollar fick jag också några stycken. Det här fick jag lite kläder. Kläo! Och en yxa. Åh, lapis, det är bra. Jag har en extra chestplate. Ja, jag har. Du har. Vad för något? En diamant chestplate. Ah, me too. Med protection och fire protection. Me too. För samma, det ska vi inte kunna ha på. svärd. Nej, just det. Svärd vore jättebra om vi kunde fixa. Jag har två pilbågar. Ja, oh, jag vill ha en. Jag har massa pilar. Vi kan dela upp pilarna. Ja, ja, om jag lägger dig i kistan här. Mm. Plupp. Plupp. Lägger pilar där i. Ja, så. Så, skor har du, ja. Jag har dojor. Då skulle jag vilja fixa bättre svurd. Finns det typ sten någonstans här? Pickaxe måste man ju ha också. Ja, det har jag. Jaha, det har inte jag. Men, nej, det är bara såna äckelsten här ju. Jag har sten på mig. Ah! Alltså, vanlig smooth. Ja, men det kan vi hugga. Här låg det ju en sten. Eller en sten, en wooden pickaxe. Ja, sätter du lite sten så hugger vi. Trä behöver vi fan också. Jag har på mig trä, har jag. Har du det? Mm. Hugger vi lite där. Har du dia? Där. Ja, dia picka har jag. Nice. Så, sen behöver vi en twerk bench. Har vi det här eller ska jag göra den? Jag har ju... Tror det fanns en längst ner i hålet där. Ja, gör den här nu ändå här. Och så gör vi pinnar. Så kan du få det till pinnar här ifall du inte har det. Ja. Jag vill nog göra en stenpickaxe istället för trä. Så. Lavahink. Metspö har jag också. Ja, det är fan rätt bra. På broar och så. Ja, precis. Nu är det någon som håller på med clay här. Ta clay. Tårt. Ja, här har en till efficiency pickaxe som någon har skitit i. Vad är det för sort? En diamant. Oh, efficiency nice. 3, den ska du ha. Ja, tårta. Alltså, du slipper jag sten. Jag sprang tillbaka med egen softis här. Nej du. Där är han. Ta den i lådan. Släpp, jaha. Oh. Sådär, åh, han har ju sköld. Titta, nu fick vi. Jag fick någonting här, diamant. Tack. You're not allowed to say this. Thanks! Du säger tack. You're not allowed to say this. Thanks. Det fick jag säga. Ja, annars blir räknas det som spam kanske. Ja, kanske det. Och guldbyxor. Vilket är bäst? Det här är ju en chanta typ tjej. Den tar jag. Vad behöver vi? Jag har diamantsvärd. Fick du också diamantsvärd? Nej, jag har ingen svärd alls. Du har ingen svärd? Men ta mitt... Men du har ju stensvärd, va? Nej. Men vi tog en sten nyss ju! Ja, men jag gjorde bara pickaxe. Vad fan? Okej. Du är där nere. Jag på svärd. Nej, jag har svärd till dig då. Ja, jag minar lite clay här så att jag har något att bygga med. Ja, det är bra i och för sig. Jag tar också lite. Det är bra att ha. Ja. Lalalala. Eller jag kan ju fan ta med den här. Det går ju lika snabbt att ta clay. Alltså vanlig clay bara. Ja, jag tar ju blocken. Ja, exakt. För annars lär vi ju aldrig komma någonstans. Counter PvP, kill themself, LOL! Det stod i chatten. Ja, det stod LOL, ja. Ja. Den behöver du inte ha. Så där, ja! Det var 45 block, det borde räcka någonstans. Ja. Nu ska vi se. 8 attack, den behöver... Fan, jag har en sharpness 1. Träyxa, det är mycket starkare än stensvärde. Ja, men den är långsammare att slå med. Ja. Men det kan ju hjälpa faktiskt lite grann. Du kanske får in mer smällar. Rent procentuellt. Ja, precis. Hopp, vart sticker vi? Ja. Ska vi sticka in mot mitten där folket är, eller... Är den där röda grejen? Ah, jag tänkte, nej, det var inte mitt jag kollade på. Det är till där du kollar på den i lön. Ja, där de står och hoppar ja, runt där. Ja, precis. Det ser ut som de jagar varandra. Ja, det gör de. Det är lag 7 och 6 som skjuter på varandra. Jaha, är det det? Mm. Okej. Då har vi då även... Jag vet inte om jag vill bygga mig rätt över där. Nej. Vi skulle kunna... Kanske... Åh, oh, jag kanske kan träffa den där jäveln. Nej, nu sprang han bort. Oj, vad det laggar.
Jag kan inte äta. Då blir vi så där igen. Ja. Nu fick jag äta tredje gången. Nice. Jag vet inte om jag... Fan, jag vill inte gå någonstans. Nej. Eller jag vill gå någonstans, men jag vill inte bygga det. Nej, exakt. Men nu håller de på där. Så att om du bara håller koll på dem... Ja, det kan jag göra. Så ska jag ta och bygga ut lite här. Hoppas att jag inte ramlar ner nu, wink wink. Du får snedda. Kör på diagonalen. Du ska få se på diagonal. Kolla in den här diagonalen nu. Nu får du springa. Han står och tittar på dig med pilbåge. Usch! Vad coolt det var med glaset där. Mm. Det ser ut som, jag vet inte, någon växt av något slag. Ja, precis. Det är så här undervattensväxt typ. Mm. Jo, men det är ju maneter och grejer, det är klart vi är under vatten. Det heter ju Ocean. Ja, det gjorde ni, ja. Ja. Nu då, nu går jag tillbaka lite där igen. Jag håller full koll. Full koll, ja, nu kör jag. Ja. Nej, de ser dig men de bryr sig inte. Ja, jag är ganska nära nu. Ja, jag ser det. Nu tog han fram svärdet här. Ja, men det gör inget. Nu, akta, akta! Aj, jäklar! Skjut inte mig! Aj då! Hej då! Jag fick han! Ja! Nice! Good job, Sofie! Aj, yeah! Tre pilar så var han död. Jag tror vi kan gå över nu, va? Det kanske vi kan. Ja då! Oh, jäklar. Vad grejer han hade. Diamantbyxor. Ja, det är bra. Hade han någon hjälm där någonstans? Jag såg ingen. Fick jag upp någon hjälm? Nej. Kika runt på det. Det måste vara fler gubbar här. Vilken snygg ö de hade. Där också. Bygger vi ut den här ön då? Det var en här. Han gick ner. Någonstans. Ha. Det var två på en. Här är nere en. Jag ser hans namn. Ja, jag är på väg. Är du lavan? Ja. Akta! Jag brinner! Han också. Dog han? Han tog bort lavan! Jag häller ny. Nej, jag tog den. Ja, du tog. Okej. Okay. Vart är han? Jo, men han tog väl. Wolf Price. Jo, han dog. Ja, men stod det att jag dödade han? Nej, han tog bara. Jaha! Där ligger det diamant. Mysigt! Thank you. men vad fan... Ja, fick inte jag killen för det. Du kanske vill ha något bättre svärd. Vi kan ju ha järn här. Ja, jag kan ju ha dia. Dia, ja, dia kan du göra. Ja, det var ju två dia där. Precis. Jag tar och smälter lite här. Vad har de på sig? Han har ingen chestplate. Nej. Han kan få två stycken. Men böxa hade en. Tådors gamla fäskeböxa. Nu fick jag till diamantsvärd fast jag redan hade det. Jaha. Det var ju snällt. Ja, det var jättesnällt. Ja. Kom det ett sånt, ja. Okej. Okay. Det är bara vi som är fullt lag. De andra är bara en i. Ja, det är en i mitten. Fan, vad proffsiga vi är. Fan, vi verkar börja bli bättre på det här. Ja, precis. Vi får in taktiken. Ska vi in dit du är? Ja, det är till den röda vill jag gå. Men jag tror det var närmare härifrån. För det jag ser den där inne på den röda. Nenas problemas. Ja, han står där uppe med sköld och... Aha. Ser du då? Där ja, just det. Står vinkel lite med skölden. Ja. Fan, han har pilbåge. Han stod och siktade nyss. Om vi går över... Nej, det går inte. Det finns ingen bro över till den här. Nej, men nästan. Jaha, där menar du. Ja, för jag tänkte om vi gör en bro över till den här... Fast det kan ju inte, för han kommer ju stå och skjuta där, ja. Hur gör man för att... Välj att man ska ha Spectre Arrows, för det har jag. Jag vet inte. Inte jag heller. Du kanske måste ha slut på alla andra pilar. Oh, nej. Han är skölda, säger jag. Klonk! Ja, fan också, nu har jag inga Spectre Arrows kvar. Åh! Åh, dojer. Nice. Hade du järn? Jag smälte, men jag tog aldrig det. Nej, hej, för jag har ingen hjälm och inte du heller. Nej, just det. Vi kan kolla här nere i. Det är något som har lämnat. Kunde ju ha trevligt att ha haft. Ta lite mer lapis. En fishing rod, det är trevligt det. Jag hittar tre järn här. Får du smälta dem så länge? Ja. Nu är det krig här uppe, tror jag.
Yes, de slåss. Fan vad de viftar. Jag kommer inte runt. Vem är det som viftar? Nu dör du, din jävel. Hej då. Ramlar ner? Ja. Hur fan vad mobbad han vart. Vem är det som viftar? Vad är det för ljud? Han switchar fram och tillbaka mellan två olika grejer. Jag drar, det ju ashögt. Ja, det där går inte att lyssna på. Så fort en börjar få stryk, då kommer alla och bara mörsar utanför kanten. Men... det tyckte jag var coolt. Ja, det var nice. Jag behöver en järnår till. Det var ju bara tre där. Ja, jag har tyvärr inget på mig. Jag tror inte det finns under här heller. Jo, här alltså, uppe fast det för papper. Ja, där. Nice. Jag lägger in det. Ja. Smutt, så. Måste vi ha lite nya block och sätta steg. Ja, tack. Så. Ge mig allt järn. I Småland. Får du en hjälm då? Ja. Yes. Nu har jag till. Nej, jag måste ha en till. Jamona. Nu har jag till hjälm. Vad äcklig hjälm. Alltså, jag är ju gammal, nu kommer det kroppsljud. Ja. Alla hål. Hål och kanter. Någon som brinner där. Det är två pest kvar. Jag står och tittar här. Det är en som går mot mitten nu. Okej. Okay. Det är någon som ställer sig i mig. En i mitten med sköld. Och full brinner en massa lava här. Full diarmor. Åh, jävlar, det gör det. Av någon anledning. Ja, det är någon som har hällt här uppe, tror jag. Så, jag stoppar det. Aha, nice. Jag vill ju över till mitten. Står han kvar där och tittar, eller? Precis, man vill ju... nej, han har gått runt lite grann. Så man skulle kunna göra, men jag har så lite block. Jag har. 34 block. Ja, han är där uppe, fan. Ja, där. Men man kanske ska stå... om vi kommer över till den med grönt här, så finns det ju nästan en färdig bro. Ja, det var det jag tänkte förut ja, också. De håller på att bygga här redan. Ooh! Nice. För att det här känns ju lite trevligare. Ja. När det är så lång bro redan. Här blir bra. Häpplig bra. Häpplig. Och där ja. Åh, nice. Nu ska vi se. Då står han med pilbåge där ja. Men om han skjuter i den här riktningen. Då borde han ju bara skjuta bak dig. Nu går han i och för sig. För jag skjuter dem rakt framifrån. Då puttas man ju bara bak. Ja, jag olar. Ja, han är så här dålig. Han kommer inte träffa. Ja, han är inte ändå. Nej. Fast. Nu skjuter han. Ta mig inte. Det är ull in i ön. Aj, jävlar. Där fick jag träff. Jag tänker inte stå på kanten. Jag går ner. Det... jag måste jobba mig. En spade hade varit trevligt, för det är bara clay här inne. Jaså? Ja. Jag ska fan gå in här. Ja, ull var det här, ja. Nu ser ni kanske inte någonting, kära tittare. Men... jag håller på att ta mig igenom här. Vi ser vart den kan vara. Du, där ja. Nu slåss jag. Ja, jag kommer. Måste komma upp. Vart är det? Jag ska slåss. Jag kommer. Kajaja. Ta oss av this. Ja. Ja, där snart. Han jag pilbågar han. Gör det. Oh shit. Nu är jag nästan död. Ja, spring iväg. Ah, skjuter pilbåge. Göm dig den så du inte försvinner. Jag tog guld äpple. Ja. Han titta, hällde fullt med grejer här ju. Han hällde lava på mig. Ja. Här är diamant igen. Nice. Mat. Diamant boots. Det finns en hjälm till dig också ifall. Fast du har ju diamant hjälm. Ja, jag är full fighter uppe. Okej, kommer. Tog jag vägen där. Men vad fan? Jag missar bara. Daddy! Jag såg er. Jag är dålig på att hoppa. Jag försöker knuffa ut den. Ja, precis. Han har ganska lite liv nu. Han flyr. Ja. Ta vi han! Jag har inte heller så mycket liv. Jag har fullt. Ja, för jag är hungrig. Oj, jävlar, han puttar mig. Det ska vara en jävel! Han sätter ut block för att hindra oss från att gå till han. Men, hallå! Du... slå då! Bling! Vad hör du?
Han har tagit en jävla potion, tror jag. Nu då. Kan jag hinna i fattan? Nu jolade han. Ja, nej, men varför slog han inte? Våran kompis där. Nu var det någon som ramlade ner. Jag tror våran kompis. Nu kommer han skjuta ner mig. Nu dör jag. Nej! Nej, Landis! Nej! Nu dör jag. Nej. Fan. Jag var ju hungrig. Jag fick ju inget liv. Nej. Då är det jag kvar. Jag mot han. Fy fan, vad sämst han var, han vi mötte på bron. Ja, han bara gick förbi. Ja. Jag blev rädd. Nu kommer han stå och vänta där på mig. Ja, nu kan du inte göra så mycket mer än att bara skjuta pilbåge. Nej. Hoppas på att hans mat tar slut. Ja. Det är väl det enda. Min mat har tagit slut. Ta den. Ska jag... Tog du en potion där? Ja, jag hade 10 stycken. Vad är det, ingenting i kisterna där? Nej. Inte det. Det är tomt. Eller ja, det är väl lite blandat då, men det är inget som är användbart. Det är en kista rakt på andra sidan också i samma höjd. Okej. Okay. Dubbelkista. Nu kommer han. Kommer han? Är han över? Han är här med mig nu. Jaha. Han har full diamantarm. Ja, precis. Han tänker ta high grounds och skjuta mig med pilbåge. Ja. Men det är ju tid på det här väl? Alltså, till slut så är det väl bara någon som vinner. Vet inte. Nu, har du pilbåge? Ja då. Du skjuter den nu så kanske han ramlar in i lavan där. I lavafallet. Aj. Skjuta, bara spam, skjuta bara. Jag tänker, slå han. För då kan man inte göra ett skit. Nej, precis. För det var det han gjorde på mig. Så där ja. Nej, du har inga pil kvar. Nej! Nu kommer han göra likadant på dig. Ja, men han har inte så många pilar heller. Ja, jag tappade nästan en halvstack. Som han tog. Nej, du är guldäpple den jäveln! Du förlorar ju. Ja, det gör du nog. Har du lava? Nej, jag ska... Ja, det har jag, men jag kan inte. Jag måste döda han. Oh shit, nu... han byggde in sig. Ja, nu borde du äta och ta lava om du har. Jag har ingen mat. Du satte den jämte honom. Ja. Spring och hämta den igen. Oh shit, jag måste ta tårta. Så. Jag måste få upp livet, jag har 2 hjärtan. Jaha, men du kan springa och hämta... Nu gräver han sig upp. Du kan springa och hämta lavan igen. Ja. Den är bra att ha. Och sen bara skynda dig upp på toppen. Så. Nu, upp på toppen. Ja, jag har 3 hjärtan. Jag har ingen mat heller. Ah, hej. Nu är han längst upp. Oj. Nu, knuffa ner. Oh. Jag försöker! Ja. Oh. Fall damage är ju farligt. Ja, det är det. Men nu skjuter han igen. Det är lite gamla... Ja, han har mycket pilar, den där. Sprattel... Bossen. Oh, jävlar, han får det. Ja. Fan, vilken lång match! Nu, kan du skjuta nu? Nej, jag har inga pilar. Nej, just det, du har inga pilar. Jag sköt sönder de sista nu. Nej, nej, nej! Nu kommer han skjuta ner dig snart. Fan också, 1,5 hjärta, nu dör jag. Oj, ingen mat har jag heller. Spring tillbaka. Ja. Till ön igen. Det är med grönt på. Ja, får göra det. Och vill han vinna får han väl jaga dig. Ja, jag har 1,5 hjärta här. Jag ska se för jag inte dör när jag... Nej! Där dog jag! Åh! Ja, det där var... Det där var... Ja, jag vet inte vad det var. Det var länge. Ja, det var 18 minuter. På en match! Jajamän. Jag vet, ja. Det får vara så. Ja, jag tror det får vara så. Om vi kör till kan det bli 18 minuter till så. Ja, det där tog nerven. Det där tog muster ur mig. Men vi kom tvåa. 4 mot 1 och han vinner. Ja, precis. Han hade säkert massa fusk. Ja, han fuskar då. Auto-aim. Vi ska ju såhär HAAAAAAAAAAAAAX. Så. Nice. Ja, så. Tack så mycket för att ni tittade på det här. Ni får jättegärna tumma upp videon precis som Softy ska demonstrera nu. Så. Ja. Och så får ni titta in imorgon. Och då blir det Scrap Mechanic. Oh ja, vad det blir Scrap Mechanic. Ja, vi ses då. Hej då! Hej då! Oj, nu tabba ut. Tabba ut. Ni har